Ja, det är jag. Ja, jag vet att du fixar lilla Fadget i showen. Ja, okej, ja, vi fixar det. You can trust me. Okej, hej då. Jag hopp, då var det jaktsäsong igen då. Och välkomna till The Anagina Show, där vi idag har med oss lilla Alfaji i studion. Yes, trevligt att vara här. Ja, välkommen, välkommen. Thank you very much. Du, alltså jag satt och tänkte på en sak. Jag tror inte att din mamma döpte dig till lilla Alfaji. Vad är ditt riktiga namn? Mitt riktiga namn är lilla Alfaji, precis. Min mamma döpte mig exakt till lilla Alfaji. För och efternamn, allting är samma. Det finns folk som heter lillemor, det finns folk som heter bror, det finns folk som heter lilla Alfaji. Okej, okay. Men om jag ska kalla det så här kort då? Läf. Okej, okay, läf. Hur ser en vanlig morgon ut för dig? En vanlig morgon börjar med att jag käkar frukost. Brukar välja mellan fem måltid. Pasta med köttfärssåsen, gröt, yoghurt och sen valfri för dag speciellt. Jag käkar den, jag duschar, jag går ut och springer en kilometer. Sen jag kommer in igen, gymmar lite, går till jobb. Sen jag går hem efter jobb, träffar en kompis och går hem igen och sover. Men du, kan du berätta lite om din uppväxt och sådär? Hur var det när du växte upp? När var jag liten var jag en liten barn. Mm. Och sen blev jag lite äldre. Sen när var jag lite äldre mer, jag träffade en gång en flicka som hette Silvtopp. Silvtopp? Silvertopp. Victoria Silvertopp. Aha, okej. Okay. Jag träffade henne. Vi gått ut på en dejt. Sen vi började göra lite romantik, tillbaka fram. Började säga till varandra, hej, hur mår du, Victoria? Mår bra och så vidare plus. Sen jag växte upp och blev mer och mer känd. Men vad drömde du om att bli när du var liten då? Jag drömde om att bli en sak som blev jag med tid. En stjärna. En stjärna? Precis. Hade du några förebilder då? Hade många förebilder faktiskt. Martin Luther King, I have a dream. En av mina största förebilder. Sen finns många andra som gillar jag. Bruce Linus. Gillar jag också Tupac Shakur, rest in peace. Biggie Smalls. Listan kan göras lång eller kort beroende på vad vill man. Men du har en egen show nu. Exakt. Du står på YouTube. Precis. Du har varit på TV och sådär. Exakt. Ja, ja. Har du några framtidsdrömmar? Har jag säkert. Men inga som du tänker på? Nej. Men du verkar mycket så här fuffens för dig. Är du lite så här brottslig? Beror på vad menas du. Jag tycker inte att jag är brottslig. Men vissa ibland har sagt att har jag gjort någonting brottsligt. Men allting beror på hur ser man. Allting är relativt, jag tycker. Ja. Vad kan det vara för grejer som folk ser som brottsliga? Vissa saker som har jag gjort eller som har jag sagt. Eller om har jag slagit eller har jag snutt. Ibland de tycker att det är en brott. Själv tycker inte jag att behöver det alltid vara en brott. Om har du en good cause tycker jag att jämnas man den ut. Ja. Har du snutt en muffin för att ge till en hungrig barn? Plus minus noll. Hur begår man det perfekta mordet? Kryper fram från en buske. Här kan vi få oss kläder, har en pika då, spionera, tittar och ser. Ja, det är den personen som ska vi döda. Okay. Går bakom, tittar runt först till sidan, sen till andra. Blä. Du verkar kunna det där. Har du gjort den en x antal gånger? Ja. Ja, men du var väldigt svår att få hit som gäst faktiskt. Yes. Så att du ringde, jag vet inte fan med hur många gånger, men du vill inte svara. Nej, exakt. Så jag fick faktiskt lite hjälp med okay. Att få hit dig. Jag ska ta en lägre och fixa mina grill. Nu fick jag inte raggi. Är det du som är Pippi Fadi? Nej, lilla Fadi. Du ska vara med i alla grill och nu! Nej, jag gör ingen sån här media. Du lyssnar på mig! Du ska gå dit nu! Okej, en Eskimo! Du blir svinjävel! Stanna nu! Stanna! Annars är jag bra! Fy fan vad du såg.
Är du far med sjuk i huvudet? Vad fan gör du, jävla svinjävel? Lyssna, jag vill ha tillbaka min tofflor, okej? Okay? Ta det lugnt med tofflor. Yes, little FS go home. What? My name is Elvis. He's... He go home? Yes, Chupapapalula, he's going. Fy fan, jag känner igen dem där sämre i skolan, vet du? Okay. Fy fan! Nu ska vi köra fem snabba. Flash it! Yes! Är du kär? Yes! Är du? Yes. I vem då? I många little ladies. Aha, okej. Okay. Är du nöjd med ditt utseende? Yes! Skulle du vilja rida naken på en vit häst mot solnedgången? Yes! Är du rik? Yes! Kan man lova någon evig trohet och hålla det? Nej, beror på vem lovas jag. Vem skulle kunna tänka dig att lova det till? Wow, svår fråga. Hillary Clinton. Hillary. Jag tror det. Hon av alla. Jag tror att skulle vi vara match made in heaven. Ja, det är snart allhjärtans dag. Yes, den är snart. Ja, och det är många som kanske inte har riktigt så mycket koll på hur man ska bete sig och sådär. Och du verkar vara en riktig charmör. Precis. Med damerna. Yes. Så då tänkte jag att du ska få bjuda på lite tips. Okej. Okay. Så låt oss säga nu att du är på dejt med en tjej. Okej. Okay. Vart tar du henne? Okej. Okay. Svårt. Jag tror att skulle jag ta henne först på diskotek. Lite mysigt, lite fint ljus. Kan man vara romantisk. Hög musik, behöver inte man prata så mycket. Kan stå jag själv, diggas. Hon kan kollas på mig när jag gör min move. Sen när går hon, jag säger till henne, hej, gå och köp till mig lite water. Springer hon, kollas jag henne sen. Kommer tillbaka, har vi gjort connection. Romantik. Men om du skulle bjuda henne på mat då? Yes, vad är den bästa så här datingmaten? Gröt. Gröt är den flashigaste, mest romantiska, som har mycket arom, som gör att blir man sprallig. Varför är gröt för? Gröt, den har mysig konsistens i mun. Du lägger kanel, den smakar, den fyller upp din käften. Yes. Men om man inte vet hur man ska bjuda ut en tjej då, hur gör man? En tips är ring. Skicka en tom sms. Ett tomt sms? Tom sms, springa på, spring iväg. Allt funkar. Ja, vet du att jag var hos Malak, min kompis Malak här om dagen. Och de försökte underhålla mig på lite olika sätt. Kolla in den här. Vänta, jag kom. Här, där. Sådär. Så ja. Bra, sätt in den här någonstans. Vad ska jag säga till dig? Sätt in den där. Så ja, vad duktig du är, Rawa. Nu, vi ska gå ut och visa henne. Vi ska göra en setup där inne, okej? Okay? Och du ska lära dig mycket av mig, okej? Okay? Okej. Okay. Ja, lär dig. Tjena, Lina. Hej. Du ska höra någonting fint idag. Ja, så. Det var en kille, han kom förbi en buss. Och precis, han vill stoppa bussen, det gick fram. Ja, okej. Det var en kille. Lyssna nu, det här är jättebra. Jag hoppas du skrattar också. Han har köpt två kycklingar, du vet. Och den här, en av dem, han var, du vet, haula, yani, så. Nej, inte heller. Folk brukar skratta, men vad är det med dig nu? Okej, jag säger någonting annat. En tjej, hon precis fyllde år. Hennes pappa, han hämtade henne en... inte heller, nej. Jag ger upp. Okej. Okay. Jag försökte i alla fall. Så ja. Två killar, de gick till bio. En betalde med kort och andra har flyttat tillbaka. Jag ska spela med tomat. Så. Låt mig, jag vill bara dö. En TV. Hallå, vi är klara. Men den här TV, det var inte TV, det var... Kom, det var vi går in, jobba. Det verkar. Hon skrattar, ja. Nej, hon skrattar inte. Alla, gå in. Alla, gå in. Vi jobbar istället. Det är bättre. Åh, gud. Ha ha ha!
Finns det någonting som du stör dig på hos andra människor? Den där listan kan göra otroligt jävla lång. Jag stör mig som fan. När någon ringer mitt på natt. När försöker man sova, halloj. Hej, lilla Faji, jag vill göra marriage med dig. Ring imorgon har jag sagt. Hela fucking tid. Finns det något du är rädd för? Är rädd för, jag kan säga jävligt lite sak i den här världen. Har varit med om det mesta. En gång sprang upp för en berg, mätte en björn uppe på topp. Sagt till han, hörru, gå ner från berg. Sprang han ner. Jag kan säga från bottom av min hjärta, inte så rädd för så jävla mycket. Varför ville du att björnen skulle ner? Så en av oss ska gå ner, mano a mano, tror jag att bli det björn. Det verkar gå bra för dig, jag kräker där inne. Jag brukar ju extra knäckare som headhunter. Brukar hjälpa Gina och ingen har ju någon respekt för det. Då får jag ställa upp med mina små medel. Jo, den där poh, hon var fan med svår att hämta hit. Men med lite blåslampor och lite sånt så fixar det sig. Fick ju inte det här kräket slut då. Det kan ju gå bra. Allt fixar sig slut. Men finns det något du älskar? Jag älskar ladies, jag älskar food. Jag älskar att dricka champagne. Jag älskar att hoppa på min private jet. Åka till United of America. Säga WhatsApp till Barack Obama och åka tillbaka hem. Och det gör du varje vecka, eller? En gång i månad minst. Finns det något du hatar? Det finns skitmycket saker som hatar jag. Till exempel har jag glömt att tvätta den här byxan. Det här är en flick. Okay. Kan tolkas på olika sätt. Jag säger att det är din tandkräm. Punkt slut. Okej. Zooma inte den här in. Zooma inte den här in, okej? Okay? Om råkar den synas så har den varit tandkräm. Jag borstar tänder hela tiden. Framåt på morgonen, eftermiddag, kväll. Vilket är ditt favoritord? Flashigt är en ord. Men vad är det som är flashigt då? Flashigt finns mycket saker som är flashigt. Money är flashigt. Champagne är flashigt. Att skryta, att snacka skit. Ja, alltså jag fattar precis vad du menar. För en gång så var jag ute och så skulle vi... Kolla, hon tittar på mig. Hon tar av mig min träningsöverhåll med den där blick. Wow, vilken jävla tur att tog jag min fin byxa. Yes! Och fick. Glömde att har någon borstat hand med de här byxan. Hallå? Faji? What's up? Assalamu alaikum och välkommen till Khadisha News. Hassan har träffat en svensk flick. Flick heter den Felicia. På två dagar man inte veta vart hon är. Spårlöst försvunnen. Fadum och min dotter har fått en MFK på den matteprov. Familj, mycket är stolt. Igår ikväll det blir en stor genomsökning för den klock jag tappade. Det var den gula klock med liten fågel på den. Min man har fått sveder när han kissar den. För att fixa, jag har lagt en jalapeno, jag har lagt en lök och citron. Nu han är på sjukhus för undersökning. Big Fred sätter den i den karantän för att han väntar på utvisning från migrationsverk. Nu det här den fiskbild för att se den. Hallå. Utfästning är för den här banankön fäll inte ha Bekfred i Sverige den. Vi har med banankön på elektrod. Hallå. Hallå. Hallå, det är kött. Banan. Nej. Det är för allten för Khadishinös. Kofel. Nu ska vi ta veckans snackis. Okay. Det har ju varit galor, väldigt mycket galor. Eller Finest Awards var ju här om för någon vecka sedan. Okay. Och jag var ju där, jag var nominerad men vann inte ett pris. Så då tänkte jag fråga dig, brukar du gå på mycket galor och sånt? Brukar gå på galor och sånt. Oftast brukar jag gå. Mm. Har du vunnit någonting? Det är allt. Snyggast slips. Guldslipsen. 2010 vann jag. Guldslipsen? Exakt. Okej. Okay. Har du förlorat någon gång och så har du gjort något riktigt så här dumt? Var en gång på väg att förlora, men då
blev det kaos i den där. Blev så jävla förbannad. Var det värre än när fick jag ta en kräm på byxa. Blev kaos i den där rum. Hade med mig en entourage. 50 personer. Alla var från det hud. Hade pitbull med. Käka nötter i den där jävla rum. Skrek. När trodde de att skulle jag ha vunnit. Jag går upp. Jag riktar min tacktal till The Nation. Ska säga tack för att vinner jag. Skulle pris gå till någon annan. I sista sekund de ändrat sig. Och gav den till mig. Men det är lite fusk. Nej. Jo. För det var folket vill ha. Min folk ville att skulle jag vinna. Så att folket har alltid rätt. Det var allting som jag hade för idag. Tack, det är slut, ja. Yes! Tack så jättemycket för att du kom hit. Vi ses. Ja, vi syns nästa vecka. Samma tid och samma plats. Hej då! Jävla idiot. Vilken jävla skit. Och vart tror du att du är på väg? Ska jag käka mellan mål? Jag har redan varit med på programmet. Nej, tror du det är över eller? Det är aldrig över. Okej. Okay. Det är inte bytet jag tycker om. Okej. Utan det är jakten. Okej. Är du säkert? Jag har redan varit med i programmet. Åh, du ska säga det. Jag har redan varit med i programmet. Det var det smått för mig. Sådana som du. Sådana äter jag till frukost.